Jag ser han där borta. Jag är ungefär 50 meter ifrån Robban Erikssons garage. Och då tänker ni, vem fasen är Robban Eriksson? Jo, det är ju han. Alltså, trummisen i Hellacopters. Han har ett riktigt bilintresse och han har tagit fram två av sina bilar. Så nu går vi fram och säger hej. Vad är det egentligen som gör att vi svenskar älskar jänkebilar så mycket? Och vilka är alla de här sköna människorna som äger bilarna som står där och blänker i garagen? Ja, det är precis det vi tänkte försöka ta reda på i den här serien. Jag heter Mackan och det här är Drive Zone TV. Tjena Robban! Tjenare! Fy fasen, här står du. Ja. Oh, jäklar, en hund. Är den farlig? Den är inte din. Nej, inte min hund. Nej. Men de här är dina. De här är mina. Ja, stämmer. Alltså den här är ju tuff. Ja. Men den här. Ja, den är också tuff. Så det ser ut som den här åker du från polisen, här åker du till polisen. Eller att du är polisen. Eller att det är polisen, ja precis. Vad är, berätta, vad är det vi har? Och vad börjar vi? Vi börjar äldst först då. Okej. Okay. 1970 Challenger Dodge. SE-modellen. Vad står SE för? Special Edition. Ah, ja, såklart. Du har lite så här extra... Ja, det är väl lite lullull. Lullull. Lite extra krom. Du har så här, vad heter det? Takkonsol där inne. Ah, ja, ja. Lite lyxigare var det väl då. Ah, ja. Lite extra krom här. Tyg inrätt här på dörren. Och krom och tyg, lite, det var inte gratis på 70-talet. Nej, men och jag tror, nu ska vi se. Vinyltak kunde man ju få ändå, men jag tror att det var obligatoriskt på SE-modellen. Mm. Jag vet inte om det är plus jäklar, eller minus. Men jäklar, alltså den här röda färgen, svarta taket och den här liksom mattsvart. Ja, det där är inte original alls, men jag tycker att rött och svart passar jäkligt bra ihop. Och bilen var ju röd när jag köpte den. Och det här insuget, det ser ju läskigt ut. Ja, den hade en annan huv från början. Nu köpte jag den där för att jag blev sugen på att byta huv helt enkelt. Ja, det är din bil. Du får väl göra vad du vill. Ja, precis. Så det där ska egentligen höra till en variant som heter TA Challenger. Som var mer så här NASCAR racing-aktigt. Ja. Men jag tyckte, eftersom jag har svarta stripes, svarta plåtfälgar, svart huvud och så vidare. Så hittade jag den där huven, då tyckte jag så här, det kommer se jäkligt fläkt ut. Oh, ska jag dra bort den här? Ja. Perfekt. Oh. Fyra tunnor. Det är lite mer utrymme tänkte jag säga. Det är ju, den här kommer med en jäkla massa motoralternativ egentligen. Alltså Challenger-bilarna. Vad är det här för något? Elektroniska tändningen. Jaha, ser ut som en knapp som man inte ska trycka på. Men du, vad fräsch den var. Den är så ren ut. Ja, den är alltså, den är bruksskick. Motorn går kanon faktiskt. Det är en 340-motor. Vad blir det i liter? Det blir 5,7. Jag gissade bra där. Tack. Det var jag kan lära mig saker också. Men du, alla amerikanska, nu vet man ska prata om så här. Ja, så pratar man svenska och så kan man bara vad bildelsnamnen heter på engelska. Ja. Det blir så konstigt sådär. Det är inte originalmotorn det här. Okay. Från bilen när den kom ut från fabrik. Det är en 318-bil från början. Jag har varit i kontakt med massor med gamla ägare. När jag köpte den här då gjorde jag lite detektivarbete och ringde till folk uppe i... Den har främst gått upp i Norrland. Okay. Så jag köpte den från Lycksele. Och den har varit i Strömsund och det är Vilhelmina och Sundsvall. Och, ja. Så hur som helst, 318-motorn, den är väl där uppe i Strömsund om jag inte minns fel. Okay. Och då vill du ha tillbaka den och sätta i den? Nej, jag tycker den här är alldeles jättebra. Men den här har ju liksom det är ju bra sprutt i den här maskinen. Ja, tillräckligt. Men du är fortfarande en gammal bil. Känner du när du kör den att du vill gasa eller vill du glida? Glida. Glida. Det är lite... De flesta som har muskelbilar, de gillar ju att gasa. Uh-huh. Det är ju därför typ man har det. Jag gillar dem för att de ser tuffa ut. Jag kan lika gärna ha en sexa om jag ska veta heller. Jag är inte någon sån här som håller på att meka för att det ska gå en sekund snabbare eller en hundradel snabbare. Det skiter fullständigt i. Det är liksom... Det jag är ute efter är mer så här känslan av att sätta sig i en kupé
lite tidsresa i skall. Man liksom kommer in i någon så här... Helt plötsligt är det Kojak. Dofter, känslan av... Ja, men du vet, allt sånt. Ja. Så att det är lite häftigt att sätta sin gammal... Om jag skulle haft en Opel Commodore eller om jag skulle haft någon annan så här gammal Commodore. 70... Alltså det har jag kört i Sydamerika. Där bak och så vidare. Det är liksom... Jag gillar de där detaljerna. Men som sagt, jag tycker ju precis som du. Den är ju coolare när huvuden är nere. Ja, jag gillar liksom... Det är väl mer så här... De ska se bra ut och det är liksom... Och de ska... Ja. Är det detaljer som är från början när bilen var ny, då vill jag att det ska funka på något sätt. Men hur är det med trumset då? Egentligen samma. Jag nördar in mig på liksom lite modeller där, men jag tänkte att där gillar jag Ludwig-trummor. Men gillar för du Ringo mer... Starr hade Ludwig och så vidare. Då ja, men är det mer att du gillar ett märke och den historiken och känslan runt det, än att de låter superbra? Både och. Jag tycker att de trummorna jag har låter bra. Okay. Men det är lite... Ja, du har lite rätt när det är så här. Jag gillar ju vissa märken där med. Och det har, i bilväg så har jag fastnat för Dodge, Chrysler, Plymouth. Mm. Är det många andra svenska trummisar som gillar amerikanska bilar? Ja, vi gjorde för den här har faktiskt varit med i tv-program tidigare. Det var Motorjournalen på Kanal 5. Ja, just det. Ja. Det här var nog, hur länge sedan är det här? 15 år sedan kanske. Ja. Där det var tre trummisar och tre Dodge-bilar från 1970. Det var liksom grejen. Och det var den här och jag. Och sen var det Jocke från Nomads. Han hade då en Dodge Superbil. Och sen var det Martin från Blacknose. Han hade en Dodge Charger från 1970. Så de tre bilarna var med tillsammans. Den här bilen är ju jäkligt cool bakifrån alltså. Man vill ju inte bli påbackad av den. Nej, då knäcker du knäna blir det väl. Precis. Ja, för dig. Ja. För mig blir det ju låren. Ja, just det. Med mina små taxben. Men hur länge har du haft den här? 22 år. Oj! Har jag ägt den. Ja, jag har ägt den länge. Jag köpte den år 2000. Ja, jo, det hade jag om jag kunde räkna ut med om du hade gett mig någon minut. Men vadå, hur mycket kör du den här då? Hur mycket kör den? Den har gått varje sommar. Jag har aldrig plockat isär den eller haft den liksom borta från vägen. Mm. Om man kallar det längre än liksom någon månad på vinterhalvåret. Så den har alltid kommit ut i april, maj liksom. Men är du en mekarkille eller en körkille? Körkille, definitivt. Jag är inte så förtjust att meka. Ja, men det är fan ibland det. Är det. Ibland jag är det. Jag ibland är mer och mer nu. Ja, men grejen är den. Ibland är jag det. Men jag har ju insett med åren när jag har haft bil. Jag är intresserad av bilar, väldigt intresserad. Uh-huh. Men det är egentligen mitt intresse nummer två. Och jag har ju musik som huvudintresse. Bilar kommer ju som nummer två egentligen, men det är stort och jag har åkt runt och jag gillar främst hur bilar ser ut. Liksom. Ja, men det är jag med. Jag kan ju inte... Hur känslan när man kliver in i en kupé, hur det känns. Jag är inte ett dugg förtjust i så här omgjorda bilar. Men kan du inte bara lägga in en virveltrumma på passagerarsätet så när du kör så bara... Det är ungefär det jag får plats med. Ja, det skulle man kunna göra. Jag har väl kört kanske trummor i den här någon gång. Hur många bilar har du? Tre bilar? Nej, bruksbilar. Hur många trumsat har du? Jag sålde faktiskt ett förra månaden. Jag hade 7, 6. Uh-huh. Och lite fler virveltrummor. Då måste du ha många armar då? Ja, men jag byter ju emellanåt. Det är ungefär som det är så här. Man gillar ju omväxling för nöjer. Mm. Så jag har alla trumsätten, de har jag liksom till olika syften. Vad säger dina grannar? Ja, men de har jag inte hemma. Jag har ju, förutom garage så har man även en replokal och sen har jag en lokal till. Så det är mycket det är lokaler. Olika lokaler. Ja. Du lever ett drömliv du. Tuffa bilar och tuffa trummor. Ja, precis. Och sen så behöver vi inte prata allt det där andra med kvinnor och vin och allt det där. Tuffa kvinnor. Ja. Kvinna. Ja, exakt. Singular är det nu för tiden. Precis. Men du, ska vi gå bort och kolla? För den där känner jag inte igen riktigt. Nej, då går vi till den. Den är till och med ovanlig i USA skulle jag säga. Vad är det för någonting förutom att det är en Magnum och en XE? Det är en Dodge. En Dodge Magnum från 1978. Den är ju tillverkades i två år, 78-79. Nu finns det ju Magnumbilar som är nyare än så, men just då på 70-talet gjorde de den i två år. Det skulle vara som en... efterträdare till Charger. Okay. Dodge Charger. Och tanken var väl att det skulle vara då slutet av 70-talet skulle det liksom fylla den här ska jag säga folk som hade kört Challengers och Charger och de här
tuffa muskelbilarna. Ja, de som är liksom, lite för gamla. Ja, de har liksom växt upp nu. Nu har de fått familj och de gillar fortfarande lite så här hästkrafter och sådär. Men de vill ha lite bekvämlighet. Oh, ja. Så den är bekväm inuti, den är lite mer lyxig kan man säga. Det ser ut som en stor Cadillac. Ja, just det här är det sista året 1978 där de gjorde Big Block motorer. Så den här har en 400 motor. Okay. Och det betyder att, eller det var sista årsmodellen med dem innan de downsizade på grund av miljö, ja, nytt miljötänk. Innan 80-talet kom miljö, man skulle tänk, och så vidare. Ja, lite så. Ja, men jag är förtjust i alla såna här, ja, vad heter det, andra halvan av 70-talet har ju liksom Barretta och Spanarna på Hill Street och Kojak och alla de här häftiga serierna. Och det, när man var liten tyckte jag alltid de där bilarna såg så jävla coola ut. Fyrkantiga, stora. Och i Sverige finns inte så många. Däcken skrek vad de än gjorde. Ja, ja, även på grusväg. Ja, jag kunde bara glida och de slutade aldrig växla heller. Nej. De var 800 växlar. Ja, men det var liksom lite coolt med alla de här. Ja, jag vet inte. Jag fastnade för dem. Och sen efter att jag köpte den här och så har jag kört omkring med på bilträffar i ett antal år. Uh-huh. Och man har sett Challengers stå uppradade, Chargers och Roadrun, alla de här balla muskelbilarna. Och den ena är finare än den andra liksom. Efter ett tag blev jag så här, fan jag vill ha en bil som ingen annan har. Uh-huh. Jag vill ha en annorlunda bil. Och då började jag leta efter udda modeller liksom. Så uh-huh. Senare 70-talet, just det, Mopar-koncernen, Chrysler-koncernen. Men det finns inte så många. Den här får du nästan plats ett helt trumset i. Ja, det här, ja. Med lite med skohorn så kanske det går. Eller så här lite barntrumsa. Ja. Ja, precis. Men du, det här är ju ovanligt. Åh, jäklar, vilken stor taklucka. Det är ju halva taket där borta. Ja, det fanns även som sån här T-topp. Du vet, så här borttagbart. Ja, men exakt. Som Pontiac Trans Am. Ja, men exakt. Vidare. Porsche hade väl också någon Porsche sån. Hade såna och Corvette. Det var jäkligt poppis i slutet av 70-talet. Och det var... De har ju en tendens att läcka lite med det här gummit efter alla de här åren. Men den här... Men det här ser nästan ut som tyg, som att du skulle kunna så här, fälla ner den här. Ja, tanken var det, tror jag. Då blir det vinyltak, jobbigt. Det är ju samma där, vinyltak men och så vidare. De är ju, jag vet fan, det är ju en styling grej liksom. Och det här är ju tufft, det här fönstret. Ja. Det här är ju tufft också, de här baklyserna. Baklyserna, det kanske var lite dialektalt. Men du, den här, i den här bakluckan får man ju plats med både en och två kroppar. Ja. Eller trumset menar jag såklart. Trumset. Herregud, står jag och tänker högt. Den är i matt. Ska vi ta rätt nyckel då? Hade du exakt likadana nycklar till båda bilarna? Ja, det står ju. Jo, det finns. Så kärlen är på den ena. De var väldigt lika. Du kunde ju kanske haft bara en röd nyckel. Det är nästan, ja. Det blev så här. Det var väl att det är extra reservdäcket. Jag tror att allt det här ska vara. Jag har precis, den här har jag bara haft ett halvår. Så den är ny, men den är det här lyx, det som kallas för lyxdår var ju att det var klätt här inne istället för att det bara ren plåt typ. Och att det liksom det sitter lite kromvister som kör man, fast. Kör man en så här hörbal in här, då har man problem sen, för då får man aldrig bort resten. Nej, precis. Men det var inte så stort ändå. Jag trodde att det skulle, alltså det är ju väldigt långt. Nej, tack vare däcket får du inte plats med så mycket. Men alltså så här, taxibilar i New York och sånt, de är ju så jäkla djupa. Ja. Så man tänker så här, ja men vi är fem pers och alla har så här, två sådana här jätteväskor. Han bara, ja men hoppa i och sen bara... Ja, men vet du vad det här är? Det här är tanken är på 96,5 liter. Oj. Jag vill bara lägga till det nu. Jag tänker inte hjälpa till att betala soppan sen, för jag har glömt min plånbok i fickan. Därför jag gör det här reportaget. För att jag ska betala din soffa. Men när började liksom ditt musikintresset, måste du ju nästan varit född med, kan jag tänka mig. Ja, det började tidigt. Men bilintresset då? Kom det på 70-talet när du kollade på serien? Ja, det var nog... Jag började lyssna på musik på 70-talet definitivt. Ja. Det var väl Elvis och allt sånt där i början. Beatles och såna grejer. Sen kom det in på lite hårdare musik, hårdrock och lite punk och sådär. Vilket är ditt favoritband? Beatles. Ja. Och i hårdrock då, lite mer tuffare hårdrock. Sen började jag på 80-talet lyssna väldigt mycket på Iron Maiden. Jag gillar AC/DC, Motorhead, alla sådana här. Har inte du spelat med typ hälften av de här banden? Vi ska spela med Iron Maiden nu i sommar, förband, på Ullevi. Det blir skithäftigt. Jag vill bara lägga till då att då har jag flygit i Iron Maidens flygplan. Ja, det är så. Flight 666. Med Bruce. Med Bruce bakom spakarna, mellan Rio de Janeiro till Sao Paulo. Ja, det är ju fan en dröm alltså. Det är coolt. Bilintresset kom väl... Jag är
född i Eskilstuna men växte upp i Edsbyn i Hälsingland. Och Edsbyn i Hälsingland är ju väldigt, där var det väldigt mycket bil. Bilar och bandy? Bilar och bandy. Jag spelade bandy då och jag var pöjk. Och sen flyttade jag därifrån när jag var 16, men då hade liksom det där bilintresset. Det var ofta folk, de som bodde där och var 18-19 år, de skaffade ju ofta en amerikanare direkt. Ja. Eller kanske en Amazon eller något sånt där. Men det var raggare liksom. Men den Challenger, det är faktiskt första bilen jag någonsin har ägt. Det är första bilen jag köpte. Första bil? Ja. Jag har inte ägt någon bil innan. Det var den första jag köpte. Min första bil var en snorgrön Passat. Ja. Fyrväxlad. Ja. Den var jättetuff. Ja. Och sen hade jag nu är den antagligen jävligt tuff. Ja, den var. Jag tycker jag har sett bilder på den. Ja. Jag bara, fan vad cool då. Och sen så smet jag ner den insidan framförallt på hela bilen. Full med snowboardklistermärken, för jag åkte snowboard på den bilen. Okay. Ja. Så jag tyckte det var jättehäftigt. Du, den här dörren är ju nästan lika lång som mig. Ja, den är fan jävligt lång faktiskt. Det här är coolt. Med lite så här små detaljer när de bucklat eller liksom... De har liksom jo, man gjort, ser också de att den liksom här... Gjort, de har liksom gjort lite... fält här, design... Ja, men det är för att kanske behålla sportigheten. Ja. Får jag öppna eller? Ja, lätt. Får hoppa in och sätta det till mig. Jag sätter mig. Hoppar in i 70-talet. Oh. Men jäklar, vad gött man satt här! Ja, det är lite som en plyschsoffa från 70-talet. Ja. Liksom. De här bilarna kom... Ja, förutom med de här takvarianterna då, med T-tak, T-bar och så vidare. Och så var det ju bucket seats eller helsoffan. Och de flesta hade bucket seats, alltså du vet, två läderklädda, lite mer så. Det ville inte jag ha, så jag letade som fan till jag hittade en... Jag ville ha helsoffa i tyg. Ja. Det var liksom målet. För det ska vara... Och så, sen som bonus hade den här en sån här 8-track bandspelare. Ja, jäklar, den sån där kommer jag ihåg från när jag var liten. Ingen kanal funkar riktigt. Nej, det är bara play och stopp. Det går inte att spola, det går inte att göra någonting. Och det är ju halvkackigt ljud förstås, men det bidrar till känslan i kupén på något sätt. Men det är ju ändå fräsch. Den är ju en lyxig, för det är eltaklucka. Ja. Det är elhissar. Ja. Alltså det är ju... Du har ju till och med, vad heter det, nackstöd på den här. Ja. Ja, det har ju faktiskt den där med, lite högre. Men alla hade ju inte det. Nej. Jag vet inte när de började med det egentligen, men det... Gamla Mustanger från 60-tal och sånt, då slutar det ju här liksom. Ja, men exakt. Och för, det var då vill de bryta nacken direkt så vi slipper. Ja. Kan du inte öppna huven på den här? Får vi se din big block? Ja, den är helt... Det är typ 8 kvadratmeter plåt här. Ja, den är jävligt lång den här huven faktiskt. Oj. Jag tror nästan inte något är omgjort här. Mycket originalgrejer. Ja, det är typ allt. Den här är en original, för den är väldigt rostig. Ja. Men jag börjar förstå mer och mer varför folk gillar att meka med så här gamla grejer eller Volvo. För här får man ju liksom ändå ner armarna. Ja, då är det ändå en big block. Du kan tänka, den här kommer ju med... Ja, men små, en liten. Den kommer med en 318 också, det är den vanligaste motorn. Alltså, mindre V8 då. Och då är det ju ganska gott om utrymme egentligen. Ja, men öppnar man på min nya Volvo, då ser man ju inte ens motorn. Det är bara så plastmojäng. Ja, men nu precis, ta bort alla dem och då alla de här klipsen går sönder direkt. Mm. Det här är ju en udda detalj. Du fyller på, du sitter över batteriet. Spolar vätskan. Oj, ja, det känns ju lite ovanligt. Fyller på den här precis vid minuspolen. Ja. Och sen har du liksom den, ja, den ligger runt batteriet. Okej, okay. Ja, det känns ju lite udda. Ja, det var lite udda faktiskt. Men det ska ju plats kanske. Ja, det är väl det handlar om. Liksom. Electronic Lean Burn System. Det sitter en liten dator här i. Ja. Första... Så ska jag sköta tändstiften då på någon vänster? Ja, den ska liksom göra tomgången lenare. Varje start ska vara lite smidigare. Den ska gå mer miljömässigt. Det var Chryslers första försök till det. Och jag tror att de var före GM. Den har ju den fått mycket skit. För att när den går sönder, då är den jävligt bökig att laga. Så då brukar de flesta bara ta bort den och så sätta dem dit för vanlig... Ja. Då skiter man i miljön, utan då kör man enkelt. Ja, det är många som gör det. Den här funkar. Så att den är... Och den här har du bara haft ett halvår? Ja, precis. Jag tog in den från Florida. Så att den är, och anledningen, det är ju så här, jag letade de här i Sverige. Och jag fick tag på, genom trafikregistret, det finns 5 i Sverige. Ah, okay. Och det här är nummer 6 då. Men de andra 5, de var ingen snygga någon av dem. De var ganska rackiga. Säg inte det nu. Tänk om jag nej, men om du ordnar en bilträff nu. Ni som har dem. Nej, men de var inte i så som jag ville ha. Det är bara vrak, liksom, flera av dem. Det var
Jag provkörde en av dem och det var liksom, ja, inte vad jag var ute efter. Så då tyckte jag vill ha den mer original och då var man tvungen att leta i USA helt enkelt. Men färgen då, är du nöjd med den eller vill du lacka om den? Eller? Färgen är kanon. Ja. Den är jättefin. Den är omlackad en gång. Ja. Det är inte en 100% i lack, det är det inte. Mm, de har liksom fuskat här. Det är även någon droppe här och där som inte ser så kul ut. Men jag använder ju, jag har ju inte bilarna till någon utställnings, utan jag kör ju bilarna. Jag ska ju köra dem. Är det här din daily driver nu eller? På sommaren? Alltså den har ju precis gått igenom väggen så jag vet inte. Det kan väl bli det. Ja. Den här lär väl ta över lite grann nu då. Jag gissar på att källaren kanske får stå lite mer. Ja, men då har jag ett förslag. Om det är så att du någon gång skulle vilja se hur din bil ser ut bakom, kan jag ju låna den. Precis. Så kan du åka den här så kan vi bara köra lite om varandra. Ja. Jag kör otroligt försiktigt. Ja, det gör vi. Men du, ska vi inte köra ett varv med den här då? Ja, det tycker jag. Då har du ingen reggplåt. Ja, men jag har den. Jag har inte fått registreringsskyltan än. Men den är påställd och den är försäkrad och den är alltid klart. Liksom. Ja, förutom att jag har några... Så om jag skulle bli stoppad, då har man ju fortfarande liksom bevis att den är igenom. Jo, men då kör du ju bara... rockstjärnekortet. Precis. Fotta polisen på kläderna och sen bara drar du. Nej, så ska man absolut inte göra. Jag tar tillbaka det. Ja, men vi tar en tur. Kör. Det tycker jag. Men då tycker jag att vi ska öppna takluckan för det var väldigt varmt. Ja, det tycker jag med. Den har till och med AC. Ja, men snälla. Det har inte den här. Jävlar, vad cool. Ja, den ser för jävla häftig ut. Rött och mattsvart, det är någonting i det som gör att det blir så jäkla coolt. Rött och mattsvart, det är fint. Jävligt coolt alltså. En bra kombo. Ja. Sitter man ju som en gud. Ja. Lite obehagligt ljud när man stänger. Tycker du? Och nu ska vi se. Jäklar, den är ju stor alltså. Jag tar av mig kepsen nu. Kanske större än min. Det är ganska lågt i tak här. Jag är inte så himla lång. Nej, fan. Jag känner mig... Till och med jag känner mig stor här. Du kör då? Ja, nu kör jag. Nu har regnet försvunnit också, så nu är det ju perfekt. Det är någonting med det här. Den slumrande V8 som gör att man bara blir glad. Ja, den här låter inte så mycket. Den finns ju där. Det är som att rida långsamt på en tiger. Ja. När drog ni igång helikopters? 1994. Ni blev inspirerade av När vi gräver guld i USA. Ni bara, nu startar vi band direkt. Nu är det fan dags att det händer någon riktig musik. Ja, 94. Och du har varit med från början? Ja. Du och Nicke Borg. Repa faktiskt här borta. Första replokal vi hade. Ja, precis här i närheten. Nicke Andersson. Just det, så heter han. Han var... Och Dregen var med från början. Ja. Då har vi basist som heter Ken. Och nu är vi då... Ja, Dregen är med nu igen. Ja, man kommer tillbaka. Ja, precis. Efter att strängen tragiskt gick bort där. Just det. Så nu är det Nicke, jag, Dregen och så har vi Bobba på piano. Precis. Ska vi köra här med? Eller? Får man det? Men hur har ni dragit igång nu då efter pandemi och sånt här och börja ut och turnera och sånt igen? Hur, sommaren som kommer nu kommer ju vara, det är lite festivaler. Ska ut och spela, det är ganska stora gig så det är skit. Kommer du ihåg alla? Alla låtar. samma trumgrejer i alla. Precis. Men hur kommer det sig att du börjar med trummor då? Var det att du gillar att slå på saker? Ja, det var väl egentligen det tror jag. Det var de där gamla elspelbandklubbarna, så tänkte jag, mindre pinnar. Jag spelade ju, jag spelade nog band redan innan, det gjorde jag. Och sen, jag är ju 50 nu, när jag gick i lågstadiet, då fick man ju börja med att spela blockflöjt i skolan. Just det. Det var ju liksom det enda, du fick inte göra något annat, inte där jag bodde i alla fall. Och... i den där musiksalen, då fanns det ett stort trumset som var så här dubbla baskaggar och massa pukar. Jag tror han gillade så här Van Halen och du vet sådana band.
Och då, och om man var 5 minuter tidig till den här blockflöjtslektionen, då kunde man få sitta där och slå på de här trummorna. Det kommer jag ihåg, jag tyckte var svinhäftigt. Men upptäckte du snabbt att du hade en talang? Det hade jag inte. Nej. Men jag fick ett trumset av morsan i högstadiet. Jäklar vad hon måste ha ångrat det många gånger. Jag gick väl... Ja, jag vet inte. Du får fråga henne om. Ja, men det jag menar, det är vi bodde i villa. Man vill så inte slå liksom, löst på trummorna liksom. Nej, det vill jag ju inte. Jag gillade ju hårdrock på den tiden då. Eller det gör jag ju nu med. Men det var främst det jag började liksom. Man satt och lyssnade på musik i lurar och spelade till de här låtarna liksom. Jag spelade inte med någon band. Det tog flera år innan jag började spela med band. Okay. Så jag satt på trummor. Men gick du någon gång på trumskola så att säga? Nej. Kommunala, att du kom från blockflöjt till trummorna? Nej. Oj, jäklar, har någon tappat en gran på väg? Får undvika den. Nej, jag gick aldrig på någon... Jag började gå... Jag anmälde mig någon gång i... vad heter det? Mellanstadiet tror jag det var, eller om det var innan jag hade trumset i alla fall. Ja. Då anmälde jag mig till någon så här trumlektion man kunde göra. Och så kom jag dit och så var det en virveltrumma där i rummet. Ja, ja. Och jag var så här, vad fan, jag kan inte bara... Alltså vadå en trumma? Då hade man gått på blockflöjtslektionen där var det ett helt trumset. Ja, ja. Jag ville ju spela på hela trumsetet. Rubbet liksom. Men... Och då, nej men du måste lära dig grunderna först så här, paradiddlar och lära dig liksom hur man sitter och håller trumpinnar och allt sånt där. Då skulle man då öva bara på den där trumman, så att jag gick ju därifrån, så jag ville inte vara med. All right, då åker vi tillbaks då innan regnet kommer. Okej, Robban, vilken är din favoritlåt av Helicopters? Jag tänkte vi skulle avsluta med den och sen ha lite tuffa bilbilder till. Ja, just det, okej. Ja, men då väljer jag... Det finns ju skitmånga, va, eftersom vi har gjort så jävla många bra låtar. Ja, såklart. Det går ju inte att... Men jag väljer den från nya skivan. Jag väljer titellåten, Eyes of Oblivion. Åh, den är den bra. Den kommer att passa. Den passar nog perfekt. Då tonar vi upp den lite långsamt, så ja. Säger jag stort tack för att jag fick hänga med dig och kolla på dina bilar och höra dina fantastiska stories. Ja, tack själv. Tack. Låt! Missa inte nästa avsnitt som går i dur. På en plats mitt i ingenstans så träffar jag Per Jansson. Han har samlat på saker i hela sitt liv och det han inte har, ja det har nästan ingen. Motorer, bakaxlar, några gamla amerikanska bilar, några båtar, mopeder, en HD och cyklar. Ja, ni fattar. Han har det mesta. Plus en fin sångröst. Så tryck på prenumerera så hörs vi om cirka 2 veckor. Och du förresten, höll ju helt på att glömma. Behöver du köpa prylar till din jänkebil? Surfa in på thedrivezone.com och använd koden MACKAN10 så bjussar vi på 10% rabatt. Vi ses nästa gång.